beslutade Polismyndigheten i Stockholms län att idrott... Det finns mycket som är beslutet, det är orätt om enorma summor och det är godtyckligt. Det finns till och med en prislista för en polis, 320 för en hund och så vidare. Som en pizzameny. Skillnaden är den att kunden får beställa en pizza, hur många och vad kalaset kommer att kosta. Det är polisen som bestämmer hur och därmed hur behövs. Klubbarna har inget att säga till om. Så om polisen bedömer vilka som behöver vad och hur mycket det ska kosta, då vänder vi på det. Då bedömer vi att de börjar bli hungriga, det närmar sig lunchdags och det behövs 8 pizzor enligt vår bedömning på den här lilla stationen. 8700 plus moms, den står polisen för. Och en bedömning ni behöver dem för att bli hungriga. Är det 100? Ja, för notan får ni ta hand om. Skojar du? Vi ska ha en pizza. Vi bedömer ju att ni behöver det. Ja, men vi ska inte betala någonting för den. Vi kan track the clock.